Ja, Stockholmsbörsen inledde den här dagen positivt i linje med flera europeiska börser, men sedan dess så har de röda siffrorna dragit in på bred front. Och på andra sidan Atlanten pekar terminerna för Wall Street på en liten nedåt rekyl efter att nya rekord återigen sattes igår. Vi säger varmt välkomna till Börskoll denna tisdag. Axfood minskar gapet till ICA. Förvärvet av Citygross får tummen upp av analytikerna och av marknaden. Fotbolls-EM börjar ju på fredag. Vi frågar Betssons vd vad ett stort mästerskap betyder för bettingsektorn. Stockholmsbörsen har vänt ner. Storbolagsindex handlas ner 0,5%, aningen mindre än ledande Europabörser. Och det är Kinnevik som återfinns i botten av storbolagsindex, tynger med nedgång på över 3%. Aktiespararna och analytiker uppges för oroliga för investmentbolagets investering i portföljbolaget Mathem Odd enligt en artikel i Svenska Dagbladet. Samtidigt så ser vi dagligvarujätten Axfood stiga över 2% efter Citygross-köpet. Mer om det alldeles strax. Bankerna pressades igår men håller emot bättre idag. Både DNB och ABG har gjort genomgångar av sektorn där DNB framhåller Nordea och Handelsbanken som favoriter medan ABG har Nordea som sitt toppval. Vi ser Handelsbanken stiga 0,5%. Nordea handlas nu i sidled. Allra bäst på storbolagslistan går det för Sinch som stiger drygt 2% följt av Electrolux som är upp 0,5%. Forskningsbolaget BioArctic backar 5% efter att experter rekommenderat att konkurrenten Eli Lillys Alzheimer-läkemedel ska godkännas av amerikanska FDA. Och så ser vi att lägre metallpriser ger effekt på bolagen. Gruvbolaget Boliden backar 2% i spåren av ett lägre kopparpris. Sektorkollegan Lundin Mining sjunker 3% och SSAB pressas i sin tur drygt 1% i spåren av sjunkande järnmalmspriser. Ska passa på att nämna oljepriset också som faller tillbaka aningen idag. Ett fat brentolja kostar $81.50. Där har oljekartellen OPEC lämnat sin prognos för efterfrågeökningen på det svarta guldet oförändrad. Och så tänker jag att vi går tillbaka till morgonens munsbit. Axfood lyfter alltså efter förvärvet av Citygross som dagligvarujätten sedan tidigare ägde knappt 10% av. Köpeskillingen var ungefär 2 miljarder kronor och förvärvet är villkorat av ett godkännande från Konkurrensverket och EU-kommissionen. Förvärvet det får i alla fall tummen upp av de analytiker vi på DTV talat med och avgående vd Claes Balkow, ja, han ser fördelar. När vi tog över grossistsidan så var det ju tydligare synergier i den aspekten. Det är klart att det finns vissa synergier även här också. Men den stora delen kommer ju fortfarande vara att Citygross kommer att ha en egen ledning och en egen organisation och kommer att driva Citygross som koncept. Och där har ju vi den, vad vi kallar i Axfood-familjen, tydliga särskiljande koncept. Och Citygross kommer att ha sin position inom stormarknadssegmentet. Willys har ju sin inom lågpris och Hemköp har sin inom det traditionella. Så att vi tror väldigt mycket på att vi är tydliga med våra varumärken i vilken position man ska ha. Det som finns förstås synergimässigt sett det är ju att vi har väldigt mycket kompetens inom Axfood kring konceptutveckling, kring kedjedrift, kring att bli ännu effektivare och skapa värde för konsumenter och så småningom också för oss. Och det kommer vi att nyttja. Men du pratar om Willys här, de kan ju ligga ganska nära Citygross. Ser du att det kan bli aktuellt med att stänga ner vissa butiker i och med det här förvärvet? Det är inte det primära, utan vi har ju nu har ju Citygross ungefär dryga 40 butiker och vi ser ju återigen genom att man har en position inom stormarknadsdelen. Det är ganska stora butiker, vilket stormarknadsbutikerna är. Så att positionen är ju här först och främst i att utveckla Citygross. Sen skapar det förstås alltid möjligheter, men det kan ju vara åt alla olika håll som vi har idag. Om vi anser att Hemköp passar bättre eller Willys passar bättre så kan vi naturligtvis över det. Men fokus just nu det är ju att utveckla Citygross som kedja. Om vi tittar lite på Citygross då, under senaste 12-månadersperioden så har de ju gått med förlust. Finns det någon lågt hängande frukt eller liksom, hur ska ni vända den här skutan? Nej, men Citygross har ju haft en stabil utveckling under många år, men tappat lite på slutet. Man har, precis som hela branschen, haft en lite mer utmanande period. Men det har varit volymen har gått ner i branschen. Det har påverkat Citygross. Man har också haft under en period nu ganska mycket interna delar där vi har ändrat IT-system, vi har ändrat bakomliggande led och så vidare. Så att
är dags, tycker vi, för oss och tillsammans med City oss förstås över att nu ta nästa steg och se över att utveckla konceptet, se över hur vi investerar i våra butiker för att stärka den positionen. Så att man har haft en lite kämpigare period, liknande med många andra i marknaden med marginaler som har varit pressade. Och det här gäller ju för oss nu att jobba så att vi blir ännu effektivare i alla våra led och på så sätt kan vara ännu mer prisvärda och erbjudande till våra konsumenter. Jag vet ju att du inte vill säga på vilka marginaler du ser att City Gross ska ligga på framöver, men de har ju varit pressade. Är det så att City Gross generellt sett har lägre marginaler än era andra koncept? Historiskt har ni haft det och historiskt har man legat ungefär på 2% marginal och så har man ju då, nu har man ju till och med negativ lönsamhet under den här perioden. Och det är klart att vi har sagt och varit tydliga med det att vi kommer att vända den delen till senast 2026. Sen har vi ingen anledning att se potentialen till att också att City Gross ska ha sunda marginaler även vid den kedjan. Men det bygger lite grann på att vi naturligtvis jobbar integrerat väldigt mycket med våra grossistsidan, att vi jobbar också väldigt mycket i sortimentsutveckling och alla de här delarna för att stärka City Gross. All retail handlar ju väldigt mycket om att man får in vad vi kallar för en tillväxt i våra like for like, så att vi får kunder och återkommande kunder som hela tiden handlar. Får vi upp den jämförbara försäljningen så kommer också lönsamheten med. Ni har ju ökat ungefär 10% sedan innan och i och med det så vet vi att värderingen för City Gross har rasat ungefär 40% på 3 år. Är det lite rea? Nej, så jag, det är 2 parter som ska komma överens och min uppfattning är att vi båda parter har landat i att det här är en bra del för båda parter. Och det viktiga nu tror jag vi känner som båda parter att nu ska vi ta tag i att utveckla City Gross. Och det har ju vi jättemycket energi för och jag vet också att ägarna idag också tycker att det här är en väldigt, väldigt spännande del. Nu till sportens värld, för det är ju en riktig sportsommar som står för dörren. Det pågår just nu friidrotts-EM, Copa America, sommar-OS och inte minst då fotbolls-EM väntar. Det här är någonting som bettingbolagen naturligtvis gnuggar händerna inför och vi bjöd hit Betssons vd Pontus Lindvall för att höra vad just det stora mästerskapen kan betyda för sektorn. Ja, det betyder väldigt mycket för aktiviteten i allmänhet för spelbolagen. Det blir fokus under en period på fotboll och aktiviteten går upp hos oss, men inte bara på sportspelen utan även på kasino. Så att, ja, men det är viktigt. Vi tycker det är väldigt kul med folkfesten och att det är så hopplöst att försöka förutse hur det ska sluta. Så att det är ju liksom en period av spännande händelser. Och det är väl inte fel för er om det är svårt att förutse så att säga. Vad ska det till för att ett mästerskap blir liksom bättre än bara bra? Ja, lite skrällar är ju alltid bra för oss och tråkigt nog så lite matcher som blir lika är också bra för oss och få mål. Och det brukar ju alltid ske saker i turneringar som man inte kan förutse och det är liksom det som är sportens stora grej tycker jag. Jag fick frågan häromdagen liksom, hur kommer AI att påverka liksom, möjligheten att förutse sport? Ja, det kanske kan göra det lite grann, men då kommer aldrig kunna liksom förutse, predikta en match med hjälp av AI, för att det är så mycket andra saker som spelar in. Hur ska man göra då? Alltså, kan du avslöja någonting? Finns det något spel som det är liksom bättre marginal på för spelarna, eller är det här rena hemligheter? Ja, nej, men det är svårt att svara på. Jag tycker liksom att man ska spela på det man tror på själv. Man ska spela för belopp som man har råd att spela för att det är en kul grej. Och om man spelar för lagom mycket pengar, då har man ju råd att spela under en längre tid under turneringen också. Och man ska inte försöka vinna tillbaka eventuella förluster, det är en bra regel. Kloka ord såklart. Du tror att Italien vinner fotbolls-EM, vilka är favoriter hos Betsson? Alltså jag tror inte att Italien vinner tyvärr, men det är bara lite kul att jag har spelat på dem och de kan skrälla. Men favoriter är faktiskt England och det är lite kul för att de har ju aldrig vunnit EM. Och vi brukar skämtsamt säga liksom att när de får pressen på sig från sina fans och sin lokala press, då bara dukar de under och går sönder.
Men nu tror alla att de faktiskt har en rejäl chans att vinna. De har ett väldigt starkt lag. Vi ska snacka lite sportboksmarginal också. Vad siktar ni på för marginaler under sådana här mästerskap? Det är ingen skillnad mot i vanliga fall. Och vi har väl någon marginal som långsiktigt ska ligga mellan 7-8%, hoppas vi. Som vi skrev i vår delårsrapport för första kvartalet så inleddes det här kvartalet, men då det var ju bara de första 22 dagarna eller något sånt där, med en marginal som var något över, eller det var över genomsnittet. Vad det är nu och vad det blir i kvartalet, det får vi se när rapporten kommer senare. Den kommer faktiskt efter fotbolls-EM är slut, 19 juli. Men det blir lite intressant för att de här turneringarna liksom infaller ju, halva delen av turneringarna kommer på Q2 och andra halvan av turneringarna kommer på Q3. Så det blir lite liksom hur det börjar i turneringarna, det kommer påverka utfallet av Q2, och hur det slutar i turneringarna kommer påverka utfallet av Q3. Och ni är ju naturligtvis beroende på resultaten där. Senaste rapporterade marginalen var ju på 6,6 i Q1 där. Vilket var lägre än vad ni haft i snitt under de senaste kvartalen. Hur mycket påverkar ni den och hur mycket så att säga är det matchernas utgång? Vad kan ni göra för att få upp sportboksmarginalen? Vi kan inte göra så mycket, utan det där är ju liksom man kan säga att det är som ett marknadspris som gäller, som är ganska globalt faktiskt. Så att, men det måste väl handla om skickliga oddsättare också? Ja, men det gör det. Men om vi skulle liksom drämma på och tycka att nu ska vi ha en marginal på 15%, vi skulle kunna sätta våra odds så. Ja, då skulle vi inte ha några spelare kvar, för att då skulle de direkt se att våra odds sticker ut på ett dåligt sätt. Nu är det istället så att våra odds är ganska bra och vi ligger liksom med en bra prissättning, och då hamnar vi på den marginal vi siktar på över tid. First North listade Candras Scandinavia rusar 14%. Aktien backade 5% igår efter bolagets Q4-rapport där förlusten växte. Och om vi tar en titt på just Q4 i bolagets brutna räkenskapsår, så uppgick rörelsemarginalen till -39%, att ställa mot -21% under samma period i fjol. Nettoomsättningen den ökade istället med 8,5 miljoner till 36,4 miljoner kronor under perioden. Enligt vd Victor Garmiani vore rörelseresultatet positivt om man justerat för jämförelsestörande poster av engångskaraktär som är hänförliga till bolagets omstrukturering. Och Candras Scandinavia räknar med en lönsamhet på sista raden för helåret. Aktien den stiger alltså idag och är upp 8% hittills i år, men handlas fortfarande långt ifrån toppnoteringen kort efter börsnoteringen 2021. Kriminalteknikbolaget Microsystemation, som utvecklar, producerar och säljer utrustning till brottsutredande myndigheter, de faller då 7% idag efter att bolagets vd Peter Heumann har fått gå på grund av bristande samsyn kring bolagets utveckling. Och det här vd-bytet blir bolagets fjärde på bara drygt ett års tid, och Heumann tillträdde så sent som i augusti. Ny tillförordnad vd blir nuvarande styrelseordföranden Peter Gille. Ja, imorgon. Vi ska vända blickarna ditåt, för det händer grejer i USA då, Nike. Det är ingen räntesänkning på gång, men det blir nog både en ny dotplot, alltså en räntebana, och dessutom inflationssiffror. Det är mycket spännande. Sofie Gräsberg ger oss detaljerna. Onsdagens huvudnummer kommer givetvis från USA när vi får Feds räntebesked och en uppdaterad dotplot. Enligt Fedwatch Tool så är det 0,6% sannolikhet för en räntesänkning. Men intressant blir ju givetvis vad som signaleras av den uppdaterade dotplotten. Kanske den ökar förhoppningen om en sänkning i september, som just nu är 50-50 enligt Fedwatch Tool. Eller så får det räntesänkningarna att kännas allt längre bort. Vi lyssnar givetvis även på vad Jerome Powell har att säga på presskonferensen som sänds 8:30 på kvällen. Och då lär han även kommentera det helt färska amerikanska inflationsstatistiken som släpps under eftermiddagen. Inflationssiffran för maj väntas komma in marginellt lägre än i april, och årstakten förväntas förbli 3,4%. Och på tal om inflation, betydligt lägre har den varit i Kina, som fram till början av året istället har kämpat mot deflation. Nu väntas inflationstakten åter komma in på 0,3% i årstakt.
backar gör däremot fortsatt producentpriserna. Den nedgången väntas bromsa in något och landa på en årstakt på minus 1,5% mot nuvarande minus 2,5. Ja, vi ska runda av våran sändning, men berätta först att det är lyxbolag som tappar på Parisbörsen. Det är LVMH som är ner ungefär 1,7%, Christian Dior ner 1,4% och Kering då, som bland annat äger Gucci, är ner 1,2%. Och detta efter en Bank of America sänkt analys där helårsprognosen för sektorns intäktstillväxt sänks eftersom köpkraften för de här exklusiva varorna i USA inte har varit så stark som förväntat. Mm. Och är det här då på börsen i Paris som ju tyngdes redan igår, det efter det osäkra politiska läget efter helgens EU-val. Håll också koll på USA. Börserna där öppnar ju om drygt en timme och en kvart ungefär. Just nu tendensen försiktigt neråt, men inte att förglömma toppnoteringarna som vi återigen bjöds på igår. Tack för idag!